och välkomna till en ny video på min kanal. Idag så är det dags för en discard challenge. Det är min första collab detta med Jontes HD. Ni får gärna gå in på hans kanal och checka in hans video. Prenumerera gärna på den kanalen också. Om ni inte redan gör det får ni gärna prenumerera på den här också. Tack så mycket. Så att den här discard challengen kommer alltså gå ut på att vi öppnar 6 stycken sån här tvåspelare paket. Vilket gör att vi får 12 spelare sammanlagt. Sen kommer vi öppna en garanterad informpaket. Och så ska vi bygga ett lag av det. Sen ska vi möta varandra. Och den som förlorar matchen, den kommer att få diskada sin inform. Så att det är lite sådär. Det är inte garanterat att det kommer vara en bra inform. Men det kommer vara en inform i alla fall. Och man har slösat typ 10k på det i alla fall. Det är inte jättestort. Det är inte en jättestor summa. Men det är någonting i alla fall. Så ja grabbar, varför dra ut på det mer? Vi tar och öppnar paketen. Så vi öppnar första. Får vi se vad det är. Det är ingen walkout. Ingen walkout. Det är synd. Får vi se. Oj. Det är två helt okej. Vem är detta? Det är Areola. Areola, fin spelare. Sen har vi Dini, inte jättebra kort. Ah just det, de har en tradable också. Vi tar andra paketet, walkout, snälla. Ah, det är ingen walkout. Får vi se om det är bra, stora. Ser man flammor, jag vet inte vad man säger. Vi får Fellaini, Fellaini, jag vet inte om man uttalar namnet Fellaini tror jag. Och Bobadilla, tror jag att man uttalar det så. Tredje paketet. Ska vi se, halvvägs klara, snälla. Sen har walkout. Vi kör ett nosepack. Snurrar vi. Var det walkout? Jag tror inte att det var walkout. Det är inga stora flammor. Åh, jag tror att vi fick Areola igen. Shit, vad det skulle vara läskigt om vi har två målvakter, det är inte jättebra. Jag skulle helst vilja få lite mindre målvakter. Vi ser, fjärde paketet, kan vi få något bra nu? Ska vi ta ett mobilpaket? Boom. Ingen walkout. Så ut som det är. Snälla, var ingen målvakt. Snälla. Mushashino. Jesus Christ. Mushashino. Cappuccino. Mushashino. Diouf. Diouf. Han är faktiskt ganska bra. Diouf. Jag kommer ihåg de spelarna. Förhoppningsvis. Ta ett till paket. Kom igen. Det ser ut som en walkout. Vi behöver inte tre målvakter i snälla. Vidal, ej, vi kan ha någon som högerback, det är nice. Netto, vi får handla på Netto sen. Inte sponsrad. Det här kommer alltså avgöra en hel del av hela laget. Snälla, vad bra. Var inte målvakt. Fuck. Hur många målvakter har vi? Jag har typ 4 målvakter. Kommer vara walkout. Nosepack. Ingen walkout, vad bra. Ja, det är han där. Vasquez. Fuck. Okej, vi får vänta tills Jonte är klar. Bästa fot höger. Fast jag vill ha all han här. Där. Så. Vi kör så. Han har 89 pace. Han borde kunna spela där. Kör vi. Han har stiliga kittet. Snälla, har inte bra lag. Nej. Fick han de här spelarna? Sitter jag här med 4 målvakter. Skojar du? Kör vi grabbar. Lagga inte snälla. Jag vill göra. Det var länge sedan jag körde FIFA. Kom igen, vi kan vinna här matchen. Men jag passar ju, vad fan? Yes, han fuckar upp i målområdet. Åh, det tycker jag synd om jag inte. Nej! Fan vad nära! Var det din? Ja, det är nära din.
Kör. Fuck! Ja, det är Wilson. Det var inte offside. Det var inte offside. Yes, det är offside! 1-1! Så! Där är jag! Bordilla! Jag visste att det var bra att ta med det laget. Inte för att jag hade något val, men det var bra ändå. Snyggt! Jag tror att det var offside där. Bordilla avslutade. Low driven shot. 1-1. Fellaini. Jodå! 2-1! Såja! Såja Diu! Ah, visa hur man kör! Visa hur man kör! Det är bra! Vi leder! Aj, fy fan vad nice alltså! Vilken comeback! Var det så hårt? Var det så hårt så att jag måste studsa på det och in i mål? Oh my god! Från den här fina också va? Kolla detta. Boom. Kul. Bra! Bra där! Bra målvakt vi har. Kontringen kommer komma nu va? Ja. Snälla jag inte mål. Bra. Bra, bra. Okej, halvlek. Det är 2-2. Det står ändå helt okej. Jag har två målvakter på bänken. Jag kan inte stå in någon. Vad är det där för mål? Jag nöjer mig. Det är Dini. Det är bra. Det är bra. Oj. Satte den förbi målvakten. Kameramannen hinner ens med. Oj, bra. Bra video där, man ser exakt vad som händer. Helvete, helvete. Ja! Oh my god, det där var för nära. Det var för nära för min del. The youth. Det är ni, snälla, häng. Oh my, du är så jävla långsamt så det går inte ens. Det är en poor pass. Raul Bobadilla. Well, the building steadily here. 4-2! Där! Där ja! Fellaini! Fellaini dabbar! Fellaini dabbar! Hey! Hey! 4-2, det ser ut som att någon måste discarda! Jag tror att ni kommer få gå in på hans video för att se honom när han diskarar den. Om han kommer göra det. Han kan fortfarande komma tillbaka i matchen. Det är ju FIFA liksom, det kan hända vad som helst på 20 minuter. Viktigt. Mycket viktigt. Yes, grabbar! 4-2 avslutade med. Vinsten är här. Med det här laget, vi fick 4 målvakter, jag är inte nöjd med, inte alls. vi ska se. Oj, vad händer nu? Okej grabbar, jag har inte discardat honom, men jag tror att jag kommer klippa in ett litet videoklipp från det. Bara för att ni ska få se det, men kolla in hans video på hans kanal. Okej, bara för att jag kommer öppna ett veckans lag, ett till sånt paket, bara för att se om vi får något. Innan videon avslutar. Nu ser vi om vi kan få något bra. Kör vi. Walkout kanske. Stanna. Nej, ingen walkout. Vad får vi? Ja. Det blev väl en discard challenge för mig också. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon allihopa. Gå in och checka Jontes kanal för att se hans video, hans point of view. Tack så mycket för att ni kollat, prenumerera och gilla videon. Så ses vi nästa, så kommer bli en packöppning. Eller vi får se. Ha det så bra allihopa. Hejdå.